hårddisken. Hur skyddad är den under det läget? Och vilka komponenter i datorsystemet kan komma åt den? Som vi såg i plockepinnet här så finns det en jäkla massa nödvändiga och onödvändiga komponenter i en datorsystem. Och nyckelhanteringen är ju viktig även inuti systemet. Vilka delar i datorn kan komma åt den här nyckeln och vilka delar kan inte komma åt den? För kan du komma åt och bryta in i en del av datorn som har möjlighet att läsa ut nyckeln till exempel, så kan du gå den vägen för att kringgå hårddiskryptet. Så då finns det massor med olika attackvägar att nå den här nyckeln där jag egentligen inte tänker gå igenom allihopa, utan jag tänker demonstrera en som jag tror att i dagsläget är den enklaste. Och det är de huvudgrenarna på min attackkarta här är att försöka komma åt den här nyckeln antingen när den används och då måste finnas i datorns RAM-minne. För att det är där den här AES-krypteringen sker för att läsa och skriva till hårddisken. Och då måste den här nyckeln finnas där, annars funkar det inte. Den andra huvudgrenen här, det är när den är lagrad i datorn, när datorn är avslagen. Då kan man också försöka komma åt den. Då lagras den i ett litet säkert chip i datorn bredvid CPUn. Och då kan man försöka lura det där chipet att släppa ifrån sig kryptonyckeln. Det tänkte jag inte demonstrera här idag, men det är också ett sätt att göra det på. Det tredje sättet är att det finns, i alla fall i BitLocker-fallet som vi pratar om idag, det är lite annorlunda kanske på Mac eller Linux, men i Windows-fallet, så finns det alltid ytterligare ett sätt att låsa upp datorn som kallas för en recovery key, eller en återställningsnyckel. Och vanligtvis så sparas den i en server någonstans. Om det är en hemmadator så sparas den i Microsoft-molnet, om du har använt ett Microsoft-konto för att logga in på datorn eller för att sätta upp datorn. Om det är en företagsdator så lagras det oftast i Active Directory som är företagets identitetslösning för att hålla koll på användare och datorer. Det tänkte jag inte heller prata om idag, men det kan vara bra att veta liksom att det finns andra sätt att komma åt den här nyckeln än det vi pratar om idag. Men det vi pratar om idag är att försöka sno den här nyckeln ur RAM-minnet där den alltid måste finnas så länge vi kör mjukvara som krypterar och avkrypterar hårddisken. Och då tänkte jag ta den första attacken här i min attackkarta och demonstrera den idag. Den kallas för cold boot-attacken. Så vad är då cold boot-attacken? Jo, det här är någonting som några forskare uppmärksammade för över 10 år sedan egentligen. De släppte en forskningsrapport 2008 som beskrev den här attacken att man kan genomföra den. Men det fungerar fortfarande 10 år senare och det är lite intressant. Vi har alltså inte lyckats liksom att få datortillverkarna att bygga effektiva skydd mot den här attacken och det har ändå gått 10 år sedan den blev känd. Jag sa det att det var några forskare som hade, ja, det finns lite sådana här caveats också. Det är inte så att det fungerar i alla lägen alltid. Den här datorn som jag kommer demonstrera på idag, det är en dator som är ett par år gammal där den här attacken är väldigt enkel att demonstrera. Ifall ni vill veta hur man utför den här typen av attacken på alla nya datorer, de som säljs ute i affären idag, då får ni komma till SECT i höst istället, ska vi demonstrera det. Som sagt, 2008 så släppte ett gäng forskare då en forskningsrapport som beskrev att det här RAM-minnet i datorn, när du stänger av strömmen till det, så försvinner inte innehållet på en gång. Man kan ju tänka sig det, att ja, men botar jag om datorn så är liksom minnet borta, men så är det inte. Utan när du stänger av strömmen till datorn och stänger av strömmatningen till de här RAM-minneskretsarna så ligger innehållet kvar där under ett antal sekunder i alla fall. Och beroende på hur de här RAM-minneskretsarna fungerar så liksom allt försvinner inte på en gång utan det liksom ruttnar bort kan man säga. Lite av det försvinner en bit i taget så det blir liksom mer och mer fel på innehållet tills det till slut är helt borta. Liksom. Så det var det man utnyttjade i den här originalattacken. Då tog man helt enkelt datorn, ryckte ut minneskretsarna, stoppade in en annan dator och läste av innehållet på dem. Och det var det man beskrev 2008. Sen följde de upp med mer forskning om hur effektivt kan man då hitta de här kryptonycklarna i 8-16 gig minne. För det är ganska mycket data och det gör man inte för hand helt enkelt. Utan det måste man hitta effektiva datoralgoritmer för att söka igenom hela RAM-minneskretsen efter någonting som ser ut som en sån här kryptonyckel.
Och som jag nämnde tidigare så kan det ju vara så att under den här transplantationen av ramminneskretsen så har det liksom börjat lite bitröta där, så att det blir några bitar fel här och där. Då måste man också bygga algoritmer som kan tåla den typen av fel, att man har fel marginal i det här. Och det följde samma forskarlag upp med en forskningsrapport 2010 där de beskrev hur man kan hitta de här AES-nycklarna i minnet och extrahera dem trots att det är några bitar här eller där som är fel. Förra året så kom den sista forskningsrapporten om det här, 2017. Och titeln på den rapporten var Cold Boot Attacks Are Still Hot. Alltså, det funkar fortfarande någorlunda. Och här utökade man den här forskningen om transplantera minneskretsar från en dator till en annan till att gälla den senaste minnestekniken, DDR4 och liknande. Men fortfarande så har man mer eller mindre koncentrerat sig på det här med att lyfta ut en DIMM ur en dator och stoppa in i en annan dator. Vilket gör att det kan man ju inte göra särskilt fort. Det tar ändå några sekunder att göra det där i de allra bästa förhållanden. Så det är inte särskilt effektivt sätt att göra det på ifall man vill göra det snabbt och få till strömmatningen igen snabbt så att den här bitrötan i innehållet i minneskretsarna slutar och du får ett stabilt läge igen som du kan läsa av. Så vad jag tänkte visa idag, det är ett annat sätt att göra det på, där man gör det på samma dator. Där man helt enkelt, istället för att plocka ut minneskretsen ur datorn, stoppa in i sin egen dator och läsa den, helt enkelt botar om datorn med ett eget operativsystem, ett eget program, så där den mjukvaran då läser ur minneskretsen ur datorn själv, utan att behöva plocka ut den och stoppa in den någon annanstans. Det har också effekten av att du får ner tiden som minnet är strömlöst från några sekunder till liksom, ja, under en sekund. Vilket gör att det blir en väldigt mycket mer pålitlig attack. Det blir väldigt mycket säkrare att du faktiskt inte misslyckas med den här. Och det har ytterligare en fördel. I moderna laptops så är ju ramminneskretsarna fastlödda på moderkortet för att få ner storleken på datorn. Där har man inte de här dimsocklarna längre med SO-dimmar som man kan trycka in och plocka ut. Utan där är allting fastlött på samma kretskort. Och då kan man ju inte plocka ut dem och stoppa in i en annan dator. Så därför är det här en bättre attack, åtminstone för framtiden då. Sen tänkte jag gå in på lite grann här och göra er lite uttråkade. Hur de här forskningsrapporterna, eller vad det är för någonting som de har pratat om i de här forskningsrapporterna. Och det handlar om att minnet som lagras på den här ramkretsen är faktiskt inte det som du har skrivit dit från operativsystemet, utan det scramblas på vägen. Och då har jag en liten snygg grafisk illustration här av hur det kan se ut. Så i svart här har vi den datat som vi vill skriva till ramminnet. Och minneskontrollen som vi använder för att kommunicera med de här minneskretsarna, med dimmarna, den gör faktiskt någonting med det på vägen. Den tar våran minnesblock som vi vill skriva. Och sen så scramblar den med en slumpmässig nyckel, kan vi kalla det för. Ett slumpmässigt mönster som den går igenom och säger okej, okay, vi flippar den här biten uppåt, den här biten neråt, uppåt, neråt. Och så får man liksom ett annat mönster som skrivs till själva ramkretsen. Men det här är ju okej när man kör i samma dator. För att när operativsystemet ska läsa det där datat igen, då har man ju den här memory controller-kretsen som känner till den här scrambling-nyckeln och scramblar av det igen. Så att när du får tillbaka ditt minne, när du läser från kretsen, så får du tillbaka samma. Så det här är helt transparent för datorns operativsystem och mjukvaran som kör på den. Däremot när du plockar ut då den här minneskretsen ur datorn och stoppa in i en annan dator, då känner inte den här andra datorn till den här scrambling-nyckeln. Den känner inte till det bitmönstret. Så då kommer det bli liksom bara skräp. Eller det kommer inte bli samma data i alla fall som kommer tillbaka. Så det som är klurigt här nu, det är det att forskarna under den här perioden har hittat bra sätt att helt enkelt baklänges räkna ut vad den här scrambling-nyckeln var. Så att man kan ställa den här originalinnehållet i ramkretsen som operativsystemet skrev dit. Det här gäller även på den här datorn för att den får olika såna här scrambling-nycklar vid varje boot. Så att trots det att jag inte plockar ut dimmen och stoppar in i en annan dator, så varje gång jag bootar så blir det ett annat mönster. Vilket gör att jag har samma problem och måste överkomma det även på den här datorn. Hoppas att det var någorlunda klart. Om inte så, det är magi.
En annan grej som de här forskarna kom på ganska snabbt, det var ju det här som alla överklockare, alla som har överklockat sin dator vet, att när den är varm så går det dåligt. Och vad de kom fram till, det var det att om man kylde ner ramkretsarna så gick den här bitrötan långsammare. Och man fick längre tid på sig att flytta minneskretsen från en dator till en annan. Jag kommer utnyttja det för att göra den här demon mer stabil. Och vara säker på att det funkar på första försöket här på scen. Ja, håller tummarna då, för när jag har sagt så kommer du inte göra det. Och ett trick för att göra det, det är det att ta sån här vanlig burkluft som man använder för att göra rent i datorchassit med. Och vänder den upp och ner, och då får man ut drivgasen istället för luften. Och då får man ut den i flytande form. Jag vet inte om det syns så himla bra här. Men det kommer vi se sen i demon. Då får man ut den här drivgasen i flytande form. Och det betyder att när den sen förångas till gas igen så kyler den ner var det nu är man har spritt ut den här drivmedlet på. Vilket gör att man kan frysa ner den här ramminneskretsen till en ganska låg temperatur. Vilket gör att man får längre tid på sig att utföra attacken. Så det blir en mer pålitlig attack helt enkelt. Sen tänkte jag berätta lite grann om skydd mot det här också. För det är inte så att datortillverkarna, Microsoft och så vidare har bara struntat i det här under 10 års tid. Utan man har ju faktiskt gett lite förslag på hur man ska skydda sig mot den här typen av attack. Det senaste som man kan läsa på Microsofts hemsida om att skydda BitLocker i Windows 10. Där säger de det att om man skyddar sitt BIOS och till exempel inte tillåter att boota från en extern USB-minne så kan man vara ganska säker. Och det kommer jag visa att det är en sanning med modifikation. Det stämmer inte till 100%. För att BIOS-lösenordet i den här datorn och för all del i princip alla datorer går ju att nollställa. Förr i världen när vi hade såna här stora Tower-datorer med gamla tråkiga moderkort och litet sån här BIOS-batteri så hade man ofta en jumper man kunde kortsluta för att nollställa BIOS-inställningarna, och det nollställde oftast BIOS-lösenordet också. Nu för tiden så har datortillverkarna gjort det lite svårare att nollställa BIOS-lösenordet. Men det finns fortfarande exempel på hur lätt det kan vara. Och det tänkte jag också demonstrera här idag. Så om man går till den här hemsidan. Jag vet inte om någon ser URL, men det finns en hemsida som heter bios-pw.org. Och där finns det en liten sökruta där man kan skriva in serienumret på datorn. Och sen så räknar de fram en upplåsningskod som du kan skriva in istället för BIOS-lösenordet för att nollställa det. Och det här är ju någonting som datortillverkarna har byggt in för att de vet att när användare sätter lösenord så glömmer de ofta bort dem. Och då vill de att när användaren gråter och ringer till supporten så ska de kunna hjälpa användaren att nollställa det här och få tillbaks tillgång till sin dator. Men det här är också en ganska stort säkerhetsproblem då för oss som vill skydda våran dator. Så där man ska inte riktigt lita på det här BIOS-lösenordet som en skyddsmekanism är väl egentligen det som jag försöker säga. Och då tänkte jag demonstrera det här för er, hur det går till. Så då får vi se om jag har demogudarna med mig eller om jag har skrutit för mycket här. Så jag går igenom demonstrationen först, bara vad jag tänker göra, så har vi det uppe på skärmen här också för att det ska bli liksom lite lättare att hänga med kanske. Så först tänker jag ta bort BIOS-lösenordet. Först ska vi faktiskt starta upp datorn och visa en grej. Sen kommer jag ta bort BIOS-lösenordet, kyla ner minneskretsarna. Jag kommer boota om systemet från en USB-sticka med ett program på. Det programmet kommer söka igenom minnet efter såna här AES-nycklar till hårddiskkryptot, och sen så kommer den boota om till Linux för att kunna komma åt innehållet på hårddisken. All right, nu ska vi se här ifall, nu kommer vi byta va till kameran. Ja, det är redan gjort, vad bra. Då kan jag göra så här och så ska jag visa att datorn fungerar först, tänkte jag. Så datorn bootar upp. Det är inte världens snabbaste boot, men den bootar upp. Det här är senaste Windows 10. Version 18.03 som släpptes för inte så länge sedan. Så ingen fuffens där liksom. Jag loggar in här med det säkra lösenordet. Och så visar jag att här finns det en fil på skrivbordet. Om vi kan få zooma in på den lite grann. Jag vet inte om det går att fokusera på den här. Så finns det en fil på skrivbordet med lite lösenord i här. Där ser ni att det finns en fil på skrivbordet med lite lösenord i. All right. Jag ville bara visa att den fanns där.
Nu ska vi ta bort BIOS-lösenordet till att börja med för att kunna genomföra attacken. Som sagt, vi jobbar under premissen att användaren har låst ner sin dator och satt ett BIOS-lösenord för att hindra mig från att boota från USB-minne. Då ska vi se här. Då kommer jag gå in i BIOS-setupen genom att trycka F2 vid boot. Jag bara stängde av Windows. Ja. Jag stängde av Windows. Nu har jag tryckt F2 för att komma in i BIOS-inställningarna. Här har vi BIOS-lösenordet. Och då, lite lurigt, så står det här när man ska skriva in BIOS-lösenordet så står det ett system number. Och det där är helt enkelt serienumret till datorn. Om jag skriver in det i den här biospassword.org-sajten så får jag fram ett bakdörrslösenord som jag kan skriva in här. Då. Ska vi se. Om jag lyckas med det. P8Y3ODY1N. Och sen trycker jag Ctrl Enter. Tada! BIOS password not set. Nu har jag nollställt BIOS-lösenordet. Så det var första steget. Så nu kan jag helt enkelt ta min USB-minne här och boota från den istället eftersom det finns inget BIOS-lösenord som skyddar datorn mot det. Ska vi se om vi får den att boota igen. Nu låter jag den boota upp Windows igen. Vad som händer nu när den bootar upp Windows det är att Windows extraherar den här kryptonyckeln som vi vill åt ur det säkra chippet på moderkortet. Och det gör den genom att bevisa för det chippet att det är riktig Windows som botar, att det inte är jag som fular mig utan att det är samma Windows-konfiguration som botar som förra gången. Så då har vi Windows botat här. Vad jag gör nu det är att jag helt enkelt bara drar strömmen till datorn och snabbt sätter på strömmen igen. Där försvann strömmen, sätter på strömmen igen, stoppar in mitt USB-minne och trycker F12. För att boota från USB-minnet, förhoppningsvis. Ah, nu glömde jag det viktigaste. Jag har inte fryst minnet. Får vi se om det funkar ändå. Annars får jag göra om det. Boota jag från mitt USB-minne? Nej, vi får göra om det. För jag glömde det viktigaste. Gör vi om från början. Jag skulle ju visa er den här grejen också. Som sagt, här är det ganska varmt och svettigt. Den här datorn är lite kinkig. Ramkretsarna blir väldigt varma. Och på så vis så räcker det med den här halva sekunden som den är strömlös för att minnet ska bli förstört. Det är därför vi har den här. Så medan Windows bootar upp här så vänder jag på datorn. Plockar igen baksidan. Här har vi våra dimmar. Då skvätter jag lite betan på dem i flytande form. Det är så här vi vill laga mat på Birdie. För syns skull så blåser jag lite på dem, ser ni att det blir frost. De här är kalla. Ja, syns lite grann på kameran då. Vi vänder upp och ner på datorn igen. Vi ser att vi har Windows uppbootat. Jag stänger av datorn. Sätter på den igen. Trycker in USB-minnet. Trycker F12. Och så vill jag boota från mitt USB-minne. Så. Vet jag inte om det går att se den där texten. Den är väldigt dålig. Man vinklar upp den lite grann kanske. Sådär. Så. Här ser ni den här scrambling-mönstret. Som det lilla programmet som jag har startat. Det har klurat ut det här mönstret. Så att den kan komma. Och där kom det lite nycklar också som ni ser som den hittade i minne. Sen så när jag sökte igenom hela minnet för att vara säker på att den hittade alla nycklar. Så kommer den boota om till Linux. Det här var en helt perfekt bild. Jag till och med gå och ta lite dricka här medan den håller på. Det är 8 gig minne i den här. Jag söker igenom hela istället för att bara boota om så fort jag hittat några nycklar. Utan jag vill vara säker på att det funkar. Så jag läser igenom hela 8 gig minne. Vilket tar kanske en minut att göra på den här datorn. Nu bootar den automatiskt om i Linux. Jag har en liten Linux-distribution på USB-stickan som automatiskt bootar upp efter att den har hittat nycklarna. Det här är bara Linux, det är jättetråkigt. Okej, men att titta på Linux-boota är inte jättekul. Okej, ja, vissa kanske tycker det.
Men det roliga kommer nu när jag kör igång mitt lilla skript här, som tanken är att den ska då kryptera upp hårddisken och visa er den här lösenordsfilen som låg på desktopen. Vi ser om det funkar. Håller tummarna fortfarande. Här öppnar vi hårddisken och där var lösenordsfilen som låg på desktop. Om du zoomar in lite grann så kanske den syns också. Där var det. Och medan vi ändå är här så tänker jag att vi kan väl göra en liten... Vi kan lägga in en liten bakdörr också bara för att det är kul. Så vi gör så här. Ja, de är ju fingerade lösenord. Då. Det är inte så att jag skulle visa mina absolut riktiga färska lösenord. Utan det är... Nej, tyvärr. Jag är ledsen att jag gör alla besvikna nu. Ni får jobba lite för att hacka mig. Så. Nu som extra lök på laxen så la jag på en liten bakdörr också som jag kan demonstrera när vi sen botar upp datorn igen. Som sagt, det ser väldigt lätt ut. Det krävs lite pill att få det här att fungera. Men det går att genomföra på datorer som är ett par år gamla. På moderna datorer så går inte riktigt den här attacken att genomföra på samma sätt. För de är bättre på att skriva över minnet vid ombot. Men det finns sätt att komma runt det också. Och är det så att man kommer till SECT-konferensen i höst så kommer jag demonstrera precis som man gör där också. Och låser upp BitLocker på de allra senaste laptops och datamodellerna. Nu ska vi se. Windows blir lite grinig här eftersom jag hade monterat disken i Linux. Men den behöver bara liksom checkdiska eller någonting så blir den glad igen och botar upp. Och så kan jag visa den här roliga bakdörren också. Jag kan ju inte det här lösenordet för att jag är ju en hacker. Eller på att säga. Så då fixar jag en liten bakdörr istället. Oj, hoppsan. Och då ställer jag in lösenordet blankt istället. Sen kan jag logga in. Så, nu tänkte jag att vi skulle gå tillbaka till slidesen. För det var allt demo jag hade tänkt att visa idag. Om det går. Så. Yes. Jag visade er att på många datorer så går det ganska lätt att nollställa BIOS-lösenordet. På vissa är det svårare. Olika laptopleverantörer gör olika bra eller dåligt ifrån sig på den aspekten. Kylande minneskretsarna gjorde vi. Vi botade systemet från USB-stickar. Vi skannade igenom efter de här nycklarna och det gjorde att vi kunde komma åt allt som fanns på hårddisken. Vi kunde både läsa den, vi kunde stoppa in i bakdörren och kunde förändra allting som fanns där också. Så vi kan lägga in en liten trojan som gör att den här personen som använder datorn kan fortsätta använda datorn utan att veta att jag faktiskt övervakar allt den gör. Gå tillbaka till Microsofts hemsida. Och det här som de skrev att BitLocker, liksom, har man ställt in datorn rätt så är det lugnt. Det är inte så att någon kan kryptera eller komma runt krypteringen. Och då nämner de en annan grej. Och det här är faktiskt någonting som hade skyddat bättre mot den här attacken. De nämner någonting som heter pre-boot authentication. Och det är helt enkelt att när Windows startar så slänger den upp först en liten inloggningsruta där den säger ge mig lösenordet till BitLocker, tack. Vilket gör det att när datorn är avstängd så finns inte kryptonyckeln tillgänglig. Den läses inte ut ur det här lilla säkra chippet och går direkt upp i RAM-minne utan att du känner till lösenordet. Så det här är faktiskt ett effektivt sätt att komma runt just den här typen av attack när jag håller på att bota om flera gånger. Tyvärr finns den funktionen inte i Windows Home-licenser. Ännu i alla fall. Så att man måste ha Windows Pro eller någonting liknande för att få använda den här. Vilket är lite tråkigt för att betyder att hemanvändare har svårare att säkra upp sin dator än företagsanvändare. Vilket är lite taskigt. Om man inte pungar ut för en extra 1000-lapp för Windows Pro-licens. Det var allting jag tänkte visa för er här idag. Det gick ju på en halvtimme bara. Det var ju perfekt. Om det är några frågor nu så tänkte jag att om det är någon här nere som har några frågor. Ingenting? Jo, någon där som skruvar på sig kanske. Vi får se. En fråga har vi.
Hallå. Bra. Hur är det här att jämföra med andra typ Evil Made hack som finns och demonstrerat? Jag tycker det verkar rätt komplicerat att skruva bort baksidan på datorn och kyla ner den och sådär. Jag hörde inte riktigt första delen av frågan som var den viktiga. Hur jämför du det här med andra Evil Made hack? En Evil Made attack, okej. Okay, ja. Evil Made attack är ett begrepp i säkerhetsforskningsvärlden som egentligen handlar om en attack där någon modifierar innehållet på hårddisken. Och det kan man göra till exempel då för, vi såg den här, låt mig vara kvar på skärmen. Vi såg den här BitLocker-lösenordsprompten. Att skriva in ditt BitLocker-lösenord här. Evil-made-attacken handlar om att försöka angripa användaren i det tillfälle användaren skriver in det här hemliga lösenordet. Så vad det då handlar om det är det att byta ut det som datorn botar från, det som visar den här BitLocker-lösenordsrutan, mot någonting som kanske sparar undan lösenordet och visar något felmeddelande, eller kanske skickar ut det på wifi eller någonting sånt där, läcker lösenordet som användaren trycker in. Så Evil Made-attacken är väl mer någonting som kanske är nästa steg så att säga i angriparens playbook. Det är dock oftast så att man inte behöver göra en sån attack så länge man hittar en BitLocker-dator som är påslagen. Alltså du kan ha den här BitLocker Preboot Authentication aktiverat så att du behöver skriva in ett lösenord vid boot. Men hittar du datorn i ett påslaget tillstånd, alltså att Windows är uppbootat, den kanske är i sleep-läge, men om du öppnar skärmen så liksom väcks den upp igen och du får liksom Windows tillbaka utan att gå förbi den där prompten. Då kan du i princip alltid göra en sån här codeboot-attack om du vet hur du gör. Så då behöver du inte göra någonting sånt. Och då behöver du bara ha tillgång till datorn i ett obevakat ögonblick för att göra det här, precis en sån demonstration som jag gjorde idag. Hoppas det svarade någorlunda på frågan. Ja, det var ett bra svar, tack. Nu ser inte jag någonting. Är på samma ställe. Varför behöver du slå av strömmen? Har Windows något skydd om du bara skulle göra en omstart? Ursäkta? Varför behöver du slå av strömmen? Om du gör en omstart, alltså en del datorer kan du ju göra en reset på. Precis. Det säkraste sättet att vara säker på att det här nyckeln som jag vill åt ligger kvar i RAM-minne, det är ju att rycka strömmen så att det inte finns någon mjukvara i Windows eller någonstans som får för sig att pilla bort den där nyckeln. För det är det som jag pratade om tidigare, att på moderna datorer idag så finns det skydd både i Windows och i datorns BIOS som försöker nollställa minne och få bort de här nycklarna. I det här fallet så kanske det skyddet inte fungerar så bra, men på moderna datorer som inte är 2-3 år gamla som den här så fungerar det ganska bra, det skyddet. Så då måste man liksom rycka strömmen för att inte Windows ska hinna reagera, kan vi säga. Egentligen är det samma sak här, att hade jag stängt ner Windows på korrekt sätt, hade jag valt shutdown i Windows och stängt ner den, då hade Windows ställt upp nycklarna efter sig, så hade de inte legat kvar i minne. Så på något sätt så måste jag liksom avbryta Windows så att den inte gör den vanliga nedstängningsprocessen. För då försöker den städa undan hemligheter. Hoppas det svarade på frågan. En till fråga. Jag ställer mig här. Min fråga är alltså, finns det något hårdvaruskydd mot det här? Till exempel RAM-controllers som rensar minne så fort den vid uppstart till exempel. Problemet med hårdvara är ju det att vi kan bara köpa den hårdvara som finns tillgänglig i affären. Och idag så, mig veteligen, så finns det ingenting utöver det som finns till exempel i senaste generationens laptops till exempel, som har senaste generationens Intel-chip i sig, som skyddar mot det här. Utan vad man förväntar sig det är att tillverkaren av hårdvaran och BIOSen, BIOSen licensieras ju ofta av ett liksom mjukvaruföretag som är specialiserat på BIOSer, men sen kommer Dell ha sin liksom modifikation av den, sin egen variant av den, HP kommer ha sin variant av den och Lenovo kommer ha sin variant av den och så vidare. Och gör de inte ett bra jobb med att skydda nycklarna,
så finns det ingenting i hårdvaran som kan hjälpa så att säga utöver det. Det finns inga liksom garantier inbyggda i hårdvaran, utan hårdvaran måste användas på rätt sätt. Och det gäller både från operativsystemet och från BIOSen. Att använder inte de chippen på rätt sätt så kommer det läcka någonstans. Liksom. En grej som är viktig där till exempel, det är för skydd mot det här och skydd mot EvilMade-attacken, det är att man inte kan modifiera BIOSen. Att jag inte kan skriva in min modifierade BIOS på den här datorn så att den gör någonting annat. Då skulle jag kunna lura ut kryptonyckeln ur det här säkra chippet bara genom att ljuga för det säkra chippet att ja, men visst, det är omodifierad BIOS och omodifierad Windows, jag lovar. Och sen får jag ut nyckeln. Så för att skydda mot det så finns det i moderna Intel-chipset åtminstone integritetsskydd som verifierar att innehållet i BIOSet är korrekt innan man tillåter den att starta. Återigen, det finns sätt att gå runt det här ändå. För att hitta svagpunkterna så måste man bara undersöka lite grann hur de här skyddsmekanismerna fungerar. Och är man intresserad av det så kommer vi berätta mer om det på SecT i höst. Är man intresserad av sånt här i allmänhet så kan det vara bra att känna till det. Att det finns företag som sysslar med ganska skojiga lågnivå datorgrejer. Att man kan få betalt för att faktiskt sitta och forska på såna här grejer. Och att man kan få betalt för att lära sig om det för att sedan lära ut till andra. Ungefär som jag står och gör här nu. Det kan vara bra att känna till att det finns den möjligheten för er ungdomar ute som kanske vill jobba med datorgrejer i framtiden men inte riktigt vet på vilket sätt. Så lite det är därför jag är här också, för att inte bara för att lära ut om det här utan för att kanske göra folk sugna på att lära sig mer om de här grejerna också. Men det var allt. Tack för idag.